Välkomna upptäckare och omniplanetariska resenärer. Du behöver en lika stor hjärna som gråtvärgen för att kunna plugga inför testet om DNA-bankerna på hans planet Galvan Prime. Efter att tidigare haft en status som husdjur insåg deras ägare till slut galvanernas superintelligens och saker och ting förändrades snabbt. Galvanerna blev galaxens bästa ingenjörer, tekniker och upptäckare. Ingen kunde stoppa deras kunskapstörst och strävan efter att systematisera all interstellär DNA. Galvanerna byggde en armada av känsliga drönare som genomsökte kosmos och letade upp främmande civilisationer, vetenskapliga avvikelser som bara en avancerad galvans hjärna kunde förstå. Den enorma mängd DNA-information som insamlats från alienarter i kosmos lagrades i Galvan Primes centraldator, vilket säkerställde att Galvan Prime för alltid skulle förbli centrum för DNA-forskningen i universum. Jag tror min hjärna är överfull av stora ord och häftiga fraser. Vidare. Klicka på prenumerera-knappen så att du aldrig missar en Cartoon Network-video.